God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det fredag. Hur är det härligt? Solen skiner. Det är ganska molnigt. Men det är varmt i alla fall. Ja, det är fredag helt enkelt och ni ska få hänga med återigen. Jag har slängt på mig träningskläder för att vi ska till gymmet. Och jag funderar på om jag ska liksom köra ett rejält konditionspass idag. Att jag börjar med bandet och sen typ köra trappor. För att denna veckan har jag kört ett benpass och ett överkroppspass. Så jag funderar på om jag ska göra det idag. Men jag ska börja med att förbereda min flaska från AirUp. Den här videon är ett betalt samarbete med AirUp. Och jag ska börja med att välja en smak. Alltså ser ni? Hur härligt ser inte det här ut? So many different flavors. Åh, vad ska jag välja idag? Iced tea peach var skitgod ska jag säga. Det smakar verkligen iced tea. Nej, men jag tar faktiskt den. Och så fyller jag på vatten på gymmet, tänker jag. Samarbete med AirUp. Och till er som inte känner till AirUp sen innan, så är det en vattenflaska som smaksätter vattnet genom luft. Och ni kanske undrar, hur går det till? Och det är precis det jag ska förklara för er och visa för er idag. Faktumet är ju att 80% av den smaken vi känner är faktiskt via doft. Och på det viset har AirUp skapat den här flaskan, att när man dricker så kommer det bubblor med luft som förs upp, och det känns som att det är alltså smaksatt vatten, fast egentligen är bara en doftpodd som man sätter på. Så många tror ju att det är bara smaklökarna som gör att vi känner smak. Men det är faktiskt inte bara tungan som gör att vi känner smaken. Jag tycker verkligen om den här flaskan för att det gör att man blir mer taggad på att dricka vatten. Speciellt nu när det börjar bli skitvarmt ute och det är extra viktigt då att dricka vatten. Vilket inte alltid är skitkul. Men då finns ju AirUps oändliga smaker som hjälper en att det blir godare och roligare att dricka vatten. Och sen också när man tränar, att man kan välja en smak för dagen. Vad jag ska ha idag när jag ska träna och så här. Det är ju väldigt trevligt. Så det vi ska börja med att göra är att fylla upp flaskan med vatten. Det kan antingen vara helt vanligt stilla vatten eller kolsyrat vatten. Det är vilket som. Nu har vi fyllt på vatten och nästa steg är att välja smak. Och det är väl det här som är det roligaste tycker jag. Jag har hur mycket nya roliga smaker som helst. Alltså bland annat har vi de här smakerna som jag inte har provat tidigare. Vi har äpple. Vi har cassis, alltså vinbär, antar jag. Vi har iced coffee, lavender lemonade. Alltså det finns mycket roliga smaker. Och vilken ska jag prova idag? Alltså jag älskar äpple, jag är så svag för äpple. Så att vi köper den. Så här ser då alltså de här poddarna ut. Och som ni ser här så är det samma, en liten kant här. Och den är väldigt viktig. För kollar vi på flaskan så har den samma typ här. Vilket indikerar då att det är så vi ska sätta själva smakpodden. Sen då för att aktivera själva podden så måste vi dra upp den till det här strecket. Alltså den här luktar så mycket äpple. Ja, alltså det är så sjukt. Alltså jag förstår inte hur det här går till. Alltså jag gör verkligen inte det. Men alltså det är... äppelvatten. Så jag hoppas verkligen att ni nu blev sugna på att prova den här flaskan. Och vill ni det så har jag faktiskt en rabattkod. Och det är nämligen Miss Lisabelle som ger er 10% rabatt på ert köp. Och den här koden gäller fram till den 5 juni. Så jag tycker verkligen att ni ska gå in och kika på AirUp. Kolla på deras flaskor, det finns hur mycket färg som helst. Och oändligt med smaker. Så man kan verkligen skapa en flaska som är personlig för en själv. Med både färg och smak. Så jag lägger helt enkelt en länk i beskrivningen till AirUp. Och ja, tack AirUp! Jag kommer kolla om jag ska på mig en bikini och jag ska sätta mig lite på balkongen, tänkte jag. Jag ska i alla fall ut och sätta mig en sväng på balkongen. Det är UV6 ute så jag vill fånga lite sol. Jag ska äta lunch om en liten stund. Jag är inte riktigt hungrig än. Men snart så.
is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps. Okej. Okej. Då är det då så. Alltså jag är helt i chock. Jag har de senaste 2 dagarna sträckkollat en serie. För jag har ju sett klart på Selling Sunsets nya säsong. Och då på TikTok så, så här kom det upp massa om någon serie. Jag fattade inte vad det var. Något med Vanderpump. Och då fick jag fram att det är något som heter Vanderpump Rules. Helt jag vet, alltså spott i munnen. Rules. Ja, jag hade inte hört talas om det programmet, men det verkade lite intressant så. Och då satte jag liksom på den nyaste säsongen, det finns jättemånga säsonger. Har streckkollat det här och jag är på sista avsnittet innan reunionen. Mind blown! Alltså vad är det här? Alltså, ja, spoiler alert. Om ni kollar på det här och inte har sett till avsnitt, vad är det, 13? 15 är det. Ja. Scrolla vidare. Tom Sandoval och Raquel. Otrohetsaffär. Alltså, mind blown. Alltså det här är det sjukaste jag har sett. Det är det sjukaste jag har sett. Och alltså jag har så mycket känslor inuti mig. Och jag bara så här står de. Alltså, när det här har kommit ut och de bara så här, ah, ni kan inte kyssas framför kameran nu. Oh, that's so weird. Alltså, yeah, säger jag bara. Alltså det är helt sinnessjukt att de bara så här går med på att ha med det här i en serie liksom, och filma nu när de har fått reda på att de har blivit kat och, eller vet inte, påkomna liksom. Alltså det finns människor till allt. Det finns människor till allt tydligen. Lovely. Lovely. Ja. Den här sektionen kommer att hänga med i en vlogg. Jag fick precis ett paket. Ginning Beauty. Jag har fått deras, vad var det, typ läppbalsam i färg tidigare. Och nu har de ett nytt släpp. Look at these. Det här är då shiny plumping lip glosses. Alltså så många färger. Vi har från rött till hot pink, till lite mer coral, till sand, cheeky friday, cheek boho. Alltså de här färgerna, så fina. Jag ska nog slänga på mig ett nu faktiskt. Vi måste ju prova. Här har vi då färgerna. Jag funderar på antingen, eller typ den eller den, skulle jag tro. Så fina. Alltså så fina. Jättenice bläppar. Det känns som ett läppbalsam. Inte klibbigt för 5 öre. Jag fick precis ett bud här med blommor innan jag skulle möta upp min vän, för vi ska på second hand. I've already been crying. I should not cry anymore. Men kolla, jag fick ett blommebud från Lottis i Kalmar. Alltså, att folk tänker på den så här, alltså, usch, jag blir så rörd. Så himla snällt. Usch, nej, nu ska vi på second hand. Here she comes! Hello! Nu ska jag Matilda känna på mina ben. Känn här. Jävlar. Ja, så sjukt. Det känns som plast. Ja, du har kommit in och med. Ja, verkligen. Ja, nu blir det second hand. Hittar inte katten. Vad var han då? Titta vad söt. Fast den ser jätteliten ut. Small. Men det är liksom en baby doll dress. Jag tror det är så. Should I? Maybe I should. Maybe I should. Okay, alltid börja med skorna. Det är det viktiga. De passar ju. Ja. De är jättefina. Och de här var ju fina. Nej, de är lite stora alltså. Får den inte i den? Nej. Men du har 37. Ja, den här måste vara 36 eller något. Gillar du den? Ja. Men det här är ju sånt som är bra att ha på typ kontoret i sommar. Verkligen. Oh! De där var fina. Det där känns som du.
Hur känner du? Alltså jag har sett den innan, den är så fin. Wow, alltså jag älskar den. 260 spänn dock. Den var jättefin. Ska inte vi köpa en till kjolen? Till kjolen, ja! Ja! Den hade ju matchat jävligt. Ja, verkligen. Nu så ska jag i alla fall visa er de grejerna jag hittade på second hand. Först så har vi de här sandalerna. Alltså de har en liten sån heel. Alltså så fina. Jag behöver sandaler nu till sommar. Och alltså look at the bling. They're so cute. Jag fick dem för typ 20 kronor. Då hittade jag har länge velat ha en cargo kjol. Och då hittade jag den här. Jättesnygg verkligen. Och den fick jag för 39 kronor. Hittade jag det här linnet. Alltså titta fint. Alltså jag älskar det och liksom den här detaljen liksom, att det skurs upp lite här. Alltså, så himla fint. Tänk typ exempelvis liksom till den här kjolen. That's a vibe. Och den här fick jag för 29. Det här linnet. Så här är liksom en volang. Så. Alltså se hur fint och så är det liksom en rosett här i mitten. Så den hittade jag och sen hittade jag också en sjal. Som jag tyckte hade verkligen liksom samma vibe. Så tänk typ att man har den här. Och sen liksom den här scarfen och typ knyter den lite cute. Alltså det är liksom så fint. Nej hallå vänta, jag hittade en till grej. Jag hittade fler grejer än vad jag kommer ihåg. Det här, den här t-shirten också. Med såna här Hawaii blommor på. Det är väldigt så YTK. Cute. Det här linnet fick jag för 30 och scarfen 20. Och nu måste jag fortsätta kolla på den här skandalen. Jag mår så dåligt. Det är nu dagen efter det jag såg sist. Och jag har precis varit i stallet och släppt ihop Memphis med sina nya hagkompisar. Han stod i en hage med två andra. Den ena har åkt hem till sin ägare. Och den andra ska släppas ihop med en annan för den ska till ett annat samarbete. Memphis ska ju gå kvar här liksom i detta stallet under sommaren. Då har jag nu släppt ihop med Memphis gamla hagkompisar. Som han gick med liksom innan, eller vad blir det? Så, ja, men förra sommaren exempelvis. Jag har lite klipp, det var lite kaotiskt i början. De är lite mobbare. De han släpptes in med. De har ju gått jättebra tillsammans när de gick tidigare liksom. Så att det är bara nu liksom de första dagarna. Så de känner ju varandra sedan innan. Memphis står ju box bredvid den andra. De har stått tillsammans länge liksom tidigare. Så de känner ju varandra egentligen. Men nu blev de lite så här. Hallå. Ja, så att ni ska nu helt enkelt få se hur det här gick. Men det kom på såna. Hej då. Papp. Men gud. Ja, vad bra att ställa in honom i ett hörn där då. Alltså. Vad gör ni där borta? Ja, det var ju väldans röj här nu när de var alla tre. Men nu tog jag ner den ljusare bruna hästen. För han ska på göra en behandling nu också. Men vi ville se hur det funkar med bara Alfred här. Kvar med Memphis. Och Alfred är ju jättelugn nu. Alltså, nu är de jättefil. Men alltså, det var när de var både Alfred, Dennis och Memphis. Som de verkligen bara sprang och höll på. Det blir att de jagar igång varandra. För nu står de här jättelugnt och så. Ja, det är lite läskigt. När de håller på att springa så här. Meffa han så här, typ klättrade slash hoppade över stenmuren här och gud. Ja, vad är det som händer? Vad är det som händer? Mm, kan du sköta det nu eller? Är du snäll mot honom nu? Men inte Alfred är här. Ja, ska jag. Ja. Hej då. Men vi följer efter.
Har vi gnällspikar? Är det Kasper? Ja, det är för att du inte är i mitten. Fick Alfons vara i mitten idag. Nu ska vi ut till Kas föräldrar på lite häng, men framförallt ska vi äta middag hos dem och vi ska göra pizza, för de har fått, när var det de fick det? Var det i julas? Ja, i julas så fick de en sån här pizzaugn typ av oss. Och vi har ju inte, eller har du fått prova den? Nej, vi har verkligen inte fått prova den än. Så det ska vi göra ikväll. Och så har vi med oss pojkarna. Ja, det var ju lite ett stressmoment där med ihopsläppet i förmiddags. Så vi får se hur det går. Om jag får in en halv test. Men det tror jag att det borde lugna ner sig. Det var ganska lugnt när de åt hö förut. Så att, ja, men man blir ju såklart lite nervös.